De flickor som har det, det där som drar en man i bet. Är det svårt att säga nej och inte såra dem, säg. Jag ska tala om ett trick som jag av min mamma fick. Istället för ett stenhårt stopp, säg får det vara en kopp. Va? Kaffe? Efter festen på en dans tar en man ibland en chans. Fast den inte illa ment, ett nej kan komma för sent. Hälften allvar, hälften skämt, inget sagt så där bestämt. Kanske finns det ännu hopp, får det vara en kopp. Menar du kaffe? Redan före 17 år kunde träffen bli rätt svår. Att bromsa upp i rättan tid utan tårar och strid. Men när någon varm och röd lovat tro i liv och död, reste jag mig genast upp. Får det vara en kopp? Mm, kaffe. Nu är jag en vuxen dam som kan helt förstå en kram. Och att kärlek kan bli rik blott på sans och etik. Därför ännu när en vän är för het på kärleken, hejdar jag hans tankeslopp. Får det vara en kopp? Kaffe och kaffe. Ja, är inte det gott då? Men som det ju alltid går, jag blev kär för litet år i en man med toppbetyg, fast en känslig och blyg. I ett år har han gjort mer än kysst mig i min port. Men ikväll ska han med upp. Får det vara en kopp kaffe? Ja, tack, Raring. Säg, får det vara en kopp? Ge var!